Det är fan det värsta jag sett i mitt liv. Jag måste säga det igen. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansius. Idag ska vi titta på en video som är gjord av de här Leif och Billy. Det var någon som tipsade mig om att jag skulle titta på det här för någon video sen. Det var någon kommentar och jag tänkte okej, vi gör det. Jag antar att folk vill att jag ska se det därför att jag är från Norrland och Norrbotten. Och därför kanske ni vill att jag ska titta på den. För det handlar ju om två grabbar då, Leif och Billy, som bor uppe i... Vart är de bor? Någonstans i Norrbotten, jag kommer inte ihåg vart. Först då vill jag säga en sak som jag står med otroligt mycket på. Och det är... När folk säger så här. Okej, låt mig göra en liten act här. Ja, fast min flickvän är inte härifrån. Ja, vart är hon ifrån då? Alltså hon är från Norrland. Vet du hur jäkla stort Norrland är? Du kan inte säga att någon är från Norrland och sen bara vara klar. Du måste fortsätta prata vart i Norrland. Kolla så stort Norrland är. Norrland är ju mer än halva Sverige. Det är som när någon säger så här. Ja, men vad har han för dialekt då? Ja, men han pratar norrländska. Ja, men vad då för typ av norrländska? Det är... Någon som bor i Gävle och någon som bor i Gällivare pratar ju såklart inte likadant. Det är ju stor skillnad på dialekten. Om vi ska säga ja då, jag bor ju i Norrbotten. Och det här är ju då Norrbotten, där har du Piteå där jag bor. Man kan också säga det så här att Lappland är där och här är Norrbotten. För jag kallar ju mig själv för en norrbottning. Fast jag är ju en norrlänning också. Och jag är ju en svensk också. Och jag är ju en europe också. Så att, förstår ni? Lite mer specifikt. Om ni kollar här på den här bilden. Där har vi Norrland, så ser ni hur otroligt stort det är. Sen har vi Svealand och Götaland. Man skulle ju aldrig säga så här, ah, men han pratar götaländska till någon som bor i Göteborg. Eller någon som bor i Malmö. De pratar ju jättestor skillnad på dialekterna där. Och det är samma i Norrland. Så... Jag är inte arg på någon av er som tittar på er. Jag tycker om er så himla mycket och jag vet att ni inte är så. Och om ni inte visste det här redan, så då vet ni nu hur det ligger till. Jag förstår att det är rätt rörigt. Jag ville bara lätta på mitt hjärta. Nu har jag gjort det. Sorry, jag känner att jag blev lite irriterad. Så. Nu ska vi vara glada igen. Och den videon vi ska se på nu heter Nordic Hillbillies Leif's Date. Det här tyckte jag lät roligt. Att den här Leif ska gå på en date. Jag vet inte, jag är taggad på det här. Ja, men då kör vi igång. Jag tror att jag tar dagens shoutout till slutet av den här videon. Så nu vill jag bara att ni lutar er tillbaka. Ta något trevligt att dricka. Jag har själv en Cola Zero här. Och sen kör vi. Vad är det med dig då? Ja, du kan inte ana vad som har hänt, Bill. Har de höjt av kassan? Nej. Skatteåterbäring. Har vi fått tillbaka? Nej, bättre än så. Jag har fått en date, Bill. Hon riktig den här gången. Jag gjorde någon användare på match.se eller com eller vad fan det nu heter. Och det var någon liten tös som började skriva som heter Vitsnippan eller Snippan eller vad fan det var. Och nu vill hon träffa mig. Nice. Ikväll i Luleå. I Luleå! Bra! Luleå är bra. Det finns bra människor där. Vi kör. Luleå? Ska du åka 30 mil för att gå på en dejt? Ja, men en sån här chans får man bara en gång, Bill. Du får skjutsa mig. Får jag köra bil? Ja, men bara för ikväll. Kom nu. Nice att han ska till Luleå. Fin Volvo är framme. Hur ser ut, Bill? Stilig som satan. Bra. Får jag bilen för mig själv? Yeah. Åh, här sitter hon! Okej, hon har klätt sig fint. Ser ut som en liten tutti-frutti-godis, en sån här fizzy bubble-godis. Ja, okej, tända ljus och allting. Kom igen nu, Leif. Hon ser skeptisk ut. Vad är det för hållning? Gå fram då, för fan. Hej. Hej, Herman. Vad händer? Vad var det där? Låt oss se det där igen. Hej. Hej, Herman. Ja. Ett fint ställe där. Ja. Det är helt tomt i restaurangen. Vilken tjusig skjorta du har. Den här gamla drasen.
Och uppknäppt hela vägen så man ser hela pälsen. Det är rätt, Leif. Det är som att charma damer. Jag har ju själv brösthår och när tjejerna ser mitt brösthår så brukar de säga "Skönt päls." Så det är bra. Spara på brösthår om ni har det, grabbar. Röd är min favoritfärg. Ja, det är faktiskt min favoritfärg, ja. Du har också en sexsnygg kjol. Vad heter det? Blusbara. Jag tycker den framhäver håret ditt då. Så ser du lite smalare ut igen. Leif! För helvete! Det märks att det är första dejten. Och så ser du lite smalare ut i den. Nej, Leif! Man får inte säga så. Okej, men det kanske går vägen ändå. Det är det finaste någon sagt till mig. Ja, det är lite av en poet om man säger, kallar dem. Men det betyder inte att jag springer inte och säger det till vem som helst, utan det är bara till speciella man säger sånt. Ja, vad fint, Leif. Får du lov att vara? Kött och potatis. Och dricka? En stor stark. Då ordnar vi det. Jag vet ju alla att vi dricker bara stor stark och kött och potatis. Det ser ut som det har samma smak, det vill jag. Vad har du för favoritsport? Karate. Judo och... Sibirisk björnbrottning. Jag och mig. Favoritfilm? Mannen som kan tala med hästar. Favoritbil? Volvo 740, men 240 går väl bra det. Och... Alltså, slut. Har du kysst någon gång? Det går för fort fram nu, Leif. Ta det lite lugnt. Ta lite is i magen. Hon kommer kanske... Ser du vad rädd hon ser ut här på bilden? Ta det lite lugnt, Leif. Jag är bara rädd att hon springer ifrån dig. Okej, kom igen, Leif. Kom igen. Nej. Ja. Det är fan det värsta jag sett i mitt liv. Jag måste säga det igen. Wow. Ja, det är någon som du växte in på träd. Vart kommer du ifrån egentligen? Sörbäcken. Han önskar hon sa Peter. Sörbäcken? Vadå, som Sörbäcken, tre minnar om Sörby? Ja, jag flyttade därifrån när jag var 6 år. Jag hade en kusin som flyttade därifrån när hon var 6. Vad heter du efternamn? Öhman. Ida Öhman. Din mamma heter Monica. Ja. Men gud, förbannat. Nu. Nej, är de syskon jag orkar? Nej, kusiner. Det gick ju så bra för Leif. Han hade ju träffat sin soulmate. Känner jag igen det, för fan, det är du som är pissida. Du sprang runt knäskålan och behållade och äcklade när du var liten. Fy fan, sitta och snuska som i sin egen kusin. Fy fan, innavels snusk. Chilla, hon visste inte heller. Du är lika snuskig, Leif. Stackars Ida. Kör. Är du redan klar? Kör, Billy! Gick dejten inget bra? Ja, den gick som den gick. Kör härifrån. Kister hon? Förbannat. Fråga inte så jävla mycket. Kör bilen härifrån, annars kör jag. Det var det. Ja, okej. Okay. Jag tyckte det var rätt kul. Jag tyckte det var... Han är bra på att spela sjukt awkward. Det var hon också för den delen. Det var... Den där kyssen kommer jag göra att jag inte somnar i tid ikväll, känner jag. Den där kommer jag ligga och tänka på. Jag tycker att de skämtar om Norrland på rätt sätt. Det är en konst i sig. När man skämtar om allting. Att kunna... Min mamma brukar alltid säga att man kan skämta om allting så länge man gör det snyggt. Och det jag ville hålla med om det. Jag tycker det är en bra grej att säga. För att man kan skämta om jobbiga saker ibland för att avdramatisera det jobbiga. Är ni med? Men då ska man göra det snyggt. Och det är en konst i sig. Och dagens shoutout är till Leia Larsson som skriver: "Jo, jag har följt dig sedan du hade 3500 följare. Och nu har du snart 50 000. Älskar din kanal. Ännu bättre. Ha det bra." Tack så jättemycket, Leia. Ha det bra du också. Det börjar närma sig 50 000. Det är jag jäkligt glad för. Det är svinkul att vi börjar bli så många. Och jag
tänkt ut en grej som jag ska göra när vi har blivit 5000 prenumeranter. Och jag tror att ni kommer tycka om det. Jag tror också att jag kommer tycka det. Det blir en rolig video. Så har ni inte prenumererat än så gör hemskt gärna det. Och vill ni se fler videor när jag tittar på Leif och Billy här, så se till att tumma upp videon så jag ser det. Ha det så himla bra, så hörs vi nästa video. Oh!